Tjena, välkomna till Gräsklipparmannen igen. Den här videon släpper vi på onsdag. Det är fortfarande tisdag, klockan är 12. Vi har en åkare här med en bricksmotor. En av de vanligaste motorerna. Det här är 1,5 IC, 1,5 hästars. Men det är samma som 12,5 och 15 och alla de där. Det är typ samma förgasare. Här har vi då ett fel. Det är lika bra vi kör igång direkt, så fick vi köra. I här, den flödar över. Och lite heller. Kan du filma i förgasaren där. Så går ju det rätt ut och så kan man märka det på oljestickan att det är bensin här och luktar bensin och grejer då, va? Så det här är ett problem som händer ofta. Så vi ska se om vi kan åtgärda det. Så vi gör så här att vi lossar bränsleslangen. Och så river vi ner förgasaren. Nu ser vi vad vi kan hitta på det. Nu är det en jävla massa soppa där. Jag funderar på att suga ut lite grann där faktiskt. Nu får ut lite grann där. Så. Det som man märker när man startar en sån här, det är ju att den blir väldigt den tar i när man startar den. Och då får man det symptomet att man har fyllt hela motorn med bensin i stort sett då. Ja, så vi måste skruva ner den och titta vad som är. Förmodligen så nålventilen hängs eller någonting sånt där, va. Så vi har startat ultratvätten, den som låter lite grann där nere. Så vi ska ultratvätta den och kolla. Men vi river ner den direkt. Så får vi se vad som är galet med den. Men det är i alla fall ett vanligt fel det här. Nu vet du, Amanda, att det är vanligt fel. Mm. Ja, vad menar du? Du ser hela vevhuset, det bara dräper bensin om det här då, va? Så. Så. Nästa storlek är 8 där då. Kolla här, det är bara forsar bensin här, va. Det viktiga är med detta nu, det är ju att ni måste byta olja nu då. Tömma ut oljan helt och hållet. I och med att det ligger massa bensin och grejer där, va. Och det är inte bra. Vevlager och lite grejer där i vaxel och så. Så börjar vi med att lossa såken. Försiktigt och krokar i den, lägger den där. Sen lossar vi den lilla fjädern. Så, och så lossar vi den stora armen. Så. Låter vi det vara så här. Sen är det, kolla här vad man säger. Kolla. Jag har fyllt hela jävla motorn, vet du. Så här gäller det att ta det försiktigt. Jag kommer ta väck tändstiftet och köra bensin, köra den tom den vägen. Och då får det passa med tändkabeln så att den ligger nära och då blir det glista. För då säger du bara, då börjar det brinna, va. Så bort med tändkabeln så långt bort. Eller isolera den i någon plastpåse eller någonting. Men så här ser det ut i alla fall. Då har vi förgasaren här. Då står det att det inte går. Så. Då har vi fram våra goda byttar här. Lossar vi flottörhuset försiktigt. Sitter en packning här också, så tar det försiktigt. Den packningen är ju av där, så den måste vi ändå byta.
Men ni ser hur det ser ut här. Det ser ut så där jävla gosigt ut, va? Du ser ju hur mycket skit. Det är så gött att ha det. Man ser så mycket skit det ligger i här, vet du. Nålen ser okej ut och allting. Så jag tror vi ska se rent av och tvätta rent den här riktigt ordentligt. Ska vi göra. Tjena Olsen. Ja, precis. Ja, jag har en tablett till varje körning, vet du. Och då, ja, bra, hej. Sorry för telefonsamtalet. Den här packningen är kaputt. Ja, vi får det är en sån specialpackning, vet du. Om ni ser det. Så ser den ut. Och den är ju kast där då, va? Så den vill jag inte återmontera. Den kommer ju bara läcka där annars, va? Så där måste vi byta ut. Så är det. Så jag skulle vilja slänga detta faktiskt i ultratvätten en stund. Jag förstår ju att alla kanske inte har en ultratvätt hemma. Varför jag gör så, det är bara för att känna om den gummibeläggningen är kvar där. Ibland kan den försvinna. Men den var kvar. Vi återkommer när jag har tvättat detta. Ni som inte har ultratvätt. Ni får ju helt enkelt ta någon tandborste och så får ni försöka göra rent här med någon borste eller någonting. Och så får ni blåsa rent det så mycket det går då, va? Så vi återkommer alldeles strax. Välkommen tillbaka. Jag har ultratvättat denna nu en timme och jag får inte ordning på denna förgasaren. Det är så mycket klägg och så mycket grejer. Det försvinner ingenting i stort sett. Mönsträckorna är bomtäta. Så jag har pratat med kunden och sagt att vi måste byta den här förgasaren och han sa OK till det. Så tyvärr blir det ingen renovering av förgasaren idag. Men det gör vi en annan gång. Så vi byter förgasaren istället. Ny förgasare på denna motor har du där uppe. Då slänger vi dit den. Nytt och fräscht. Mums. Fint, Amanda, va? Ska vi bara se här. Jag tyckte den så. Ja, vi gör några misstag här. Ny fin packning också. Mums. Eller? Ja. Det är alltid gött med nya grejer. Men man försöker ju ända in i döden hjälpa kunden och få det så billigt som möjligt och reparera. Men jag känner det att när det är så mycket klägg och grejer kvar, då vågar jag inte chansa att lämna ut den här. För det kan, den kan gå en dag eller en vecka, sen är det samma skit igen. Och det är inte bra. Så därför väljer vi och skickar ut en ny förgasare istället. Men då får du ju vara liksom byta förgasare på den här videon. Spara 790 spänn för att byta förgasaren själv. Då vet ni precis hur ni gör. Nu sätter vi på den här lilla fjädern igen. Och den ska i det lilla spåret. Nu gjorde jag faktiskt ett misstag bara för att jag stod och köpte en telefon. Så vi gör om och gör rätt. Vi måste kroka på den först där, annars böjer vi sönder det staget där. Nu ska vi inte köta massa skit, så då blir jag för okoncentrerad här. Så, på med staget. Först
innan ni... Och sen sätter ni den lilla fjädern där. Jag hatar såna här små jävla fjädrar, va. Det är så billigt. Sen har vi choken. I det hålet där. Och i det hålet där. Så. Nu har vi allt på plats. Det är lätt att glömma grejer när man står och sötar, vet du. Inte bra. Eller Amanda? Nej. Nej. Så. Tror du att du hade lust att byta den här om du hade sett den här videon? Gjort det från början så? Ja. Det hade du? Mm. Där ser ni. En 14-årig tjej tror att hon hade löst det här jobbet. Och det tror fasen jag också faktiskt. Det gör jag. Så. På med sista struten här. Så. Var försiktiga när ni drar det här, för det är plast, vet du. Dra lite och så lite till. På med virusventilationen. Den får ni inte glömma. Så. Ser jättebra ut. Nu är ju motorn full med bensin, va. Så vi måste få ut detta innan vi startar den. Så vi måste suga ut olja och så suga ut eller putta ut bensinen som ligger i cylindern här. Så, där ligger vi där. Fan, nu är vi lediga imorgon. Det är ju röd dag imorgon. Det är ju kanon. Tjenare! Det är bra. Kolla här vad det rinner här. Kom, filma här. Titta här nu, nu vrider här. Det bara pulserar ut där, ser du det? Ja. Så det får rinna. Det är lugnt. Vi spelar in en film, men det gör ingenting. Vill du ha samtal utanför huset? Ja, gör gärna det då. Ja, utanför entrén där. Ni sätter ut en sån spelare i. Ja, inspelning pågår. Ja, men jättesnällt. Tusen tack. Världens bästa kille kommer hit och frågar om vi vill ha salt på utsidan av entrén. Det är klart vi vill ha. Självklart. Men du, nu gör vi så här att vi försiktigt tar ut bränslet i cylindern. Jag tror att vi fick ut det mesta där, va? Men vi ska tvångsköra med starten där också. Men nu gör vi så här först innan att vi suger rent. Suger rent. Och ni som inte har något huvud, kom. Ni får ju ta den försiktigt där. Och tumma den vägen. Det kan ju säkert ligga någon liter bensin här i eller någonting. Så är det. Och varför hände detta? Jo, jag tror att nålen från början, jag tror att den stod i öppet läge, att motoren stängdes aldrig. Så det är vad jag tror i alla fall. Så den sitter ju i så nålen. I där. Så när det är fyllt med bensin där så höjs ju den och så säger den stopp där. Då blir det stopp där. Det fattar vi också. Så. Det verkar vara tomt här. Du lyssnar. Lyssna. Helt tomt.
Jag kommer göra så här nu i och med att det har varit massa bensin och så där i. Och jag kommer fylla på olja. Och sen kommer jag tömma ut den oljan. Jag kommer varmköra den bara snabbt. Och så tömmer jag ut den och så byter jag en gång till. Så jag byter 2 gånger på denna. Så vet jag att allt är borta då. Så i alla fall. Ska vi se här. Går i denna 1,1 ungefär va? 1,2 kanske. Så. Ja. 1,1, 1,2 tror jag det går in. Så har vi en jävla massa bensin som ligger här. Det är lätt att det ligger så. Den första ser det extremt brandfarligt att köra. Det råkar hända bakom det. Det är tur man inte rör till Amanda. Japp. Båda snusar. Japp. Så då har vi ju gjort så i alla fall att vi har tömt ut oljan i motorn. Och bytt förgasaren. Och det ligger fortfarande en massa bränsle här i nu. Så jag tänkte vi ska tvångsköra lite på starten där. Och då vill jag ju den här, vill jag inte ha sådana blixtar och grejer. Och stoppat in den i förgasaren vad jag gör för då blir det ännu mer problem. Utan håll den ifrån grejerna här bara. Jag vet inte vad ni kan linda in den i papper eller vad fan som helst och så bara lägga den så här någonting. Så. Vi har varit med om ett par gånger att det har smält där. Då får man dra fram bränsläckan. Och du aktar lite nu Amanda. Och du tycker du får bensin på den här. Så du? Ja. Och lite lite där. Det är ju bränsle som ligger kvar i cylindern nu då va? Och det bara prova så mycket som möjligt där. Och varför kör jag så sakta? Det är för att hade jag dratt järnen nu så hade jag haft hela väggen full med bensin där. Det är därför jag håller på och löjda mig lite där. Så. Det blir kanonbra. Slänger lite ett nytt stift också. Stiften på dessa. Har ni det? Jag bara hitta något tändstiftnyckel också. Där är det. Kolla elektroden så att den har fått en smäll någonstans. Hade den inte. Så. Det vet du att man drar bensinånger och så är farligt. Ja. Det kan smälla rätt. Ja. Det får du tänka på när du håller på och mecka med din fyrhjuling. Mm. Sen ska vi göra service också snart. Mm. Och då kan vi göra en film på det, eller? Mm. Kan vi göra så. Kopplar vi bränsleslangen. Så. Lägger vi tanken igen.
varför det är kunden och själv, han har själv plockat ner det här. Och jag har inte fått alla skruvar och allting så jag väntar på alla skruvar till kåpor och grejer. Så är det. Men ja. Tar och fin. Vi gör ett vemande. Kolla så att det ligger någon växel i eller någonting som flyger framåt. Jag startar otroligt lätt. Smäller lite här och där men det är på grund av all bränsle och grejer. Så det är bara vagnköraren så kommer den gå som en klocka. Nej men fasen var bra. Då är vi klara med den här videon. Eller? Vad skrattar du åt? Kör. Ja, de skrattar åt mig här också. Har du någon oljefläck på mig eller någonting? Nej. Okej. Hoppas detta var till hjälp. Nu släpper vi den videon på tisdag när alla är lediga. Då har ni något gött att kolla på. Så jag önskar er en trevlig helg då. Och glöm inte att gilla, prenumerera, klingelingklockan som Jakob brukar säga och tummen upp. Och skicka iväg en kommentar och skicka iväg om Amandas filmning också om hon ska få fortsätta filma. Eller om vi bojkottar henne helt och hållet. Och tar Alex. Det får ni avgöra. Ha det så bra, säger vi. Hej!